Oj, oj, oj. Förlåt. Nej, det var finnen. Oj, oj, oj. Där, bra. Koll på banken. Ja. Vill han titta? Oj. Varsågod. Hej. Ja, jo. Då är det där som är jobbet. Kan du stick? Här. Oj! Kan du stick? Stick. Och tassen också, varsågod. Bra! En till! Hej! Kom! Hej dig! Hej! Bra! Hej! Vill du ha en sån här? Thank you.
Alltså, du ska ta hela. Nej, inte byta. Inte byta. Vänta. Inte byta. Oj, där, titta, titta. Där. Där. Oh. Nej, inte då. Vänta. Det där är hans grej. Vad sa han? Så kan den gå alltså. Nej, inte beta. Titta! Vad tänker jag? Jag vet vilken ordning vi ska torka. Okej. Titta, det är massa. Bra. Push it. What the hell, second?
riktigt på julafton. Thank you.